Hej på er, kära vänner. Joel här. Nu håller Lisebergsparken på att förberedas inför Halloween. Och då är det många pumpor som ska placeras ut runt om i parken. Ja, nu kommer ett inslag här om pumpor. Ja, så det kommer här. Ett pumpalager så hemligt att inte ens Lisebergs kommunikationschef Mårten Westlund visste var de var när de levererades till Nöjesparken inför Halloween. Ja, men de kommer ju i stora trälårar på lastbil. Ja, för den som åker på E6an utanför Liseberg kan få en glimt av det hemliga pumpalagret där cirka 30 000 pumpor levererats från en odlare i Halland. Vi köper av samma varje år och vi tar nog en väldigt, väldigt stor andel av den totala odlingen. Runt 110 ton pumpa ska placeras ut i parken, men det blir ingen pumpasoppa i slutet av november. Pumporna blir nämligen biogas. Så att de har en funktion. Sen är det många som frågar att men kan vi inte göra soppa eller göra mat av dem? Men när de har stått här ute i parken i en 6-7 veckor, då är de inte så fräscha längre. Linus Halsing, P. Ja, så det var inslaget om pumpor som placeras ut i parken, och sen när de ska plockas bort så kommer de att förvandlas till biogas. Så det är ju bra att de blir till biogas sen när de när Halloween i Lisebergsparken stänger den 3 november. Ha det så bra, kära vänner. Hej då.